Nu kan ni luta, nu kan ni draga det, nu kan ni äta upp och doppa det där. Förstår jag, förrige mig under 24 dagar, då ska jag ju få här upp och grejer. Välkomna. Du vet, det var första 18-åringen som fick jaga. Året före då var de 21 år. Nu tänkte jag på det. Och på laglig tid. Det var den tiden man bara jagade 2 dagar. Det var den tiden man inte hade det här stor walkie-talkie som var tegelsteina. Gammkalla hade var sitt torn och så hade de spänd björntram hela torn och så hade de 2 kilos kaffeburk. De ramade in i det hårt de mela. Och så var det 2 dagar. Det var den tiden. Det var första året jag jagade. Och jag var gärna först Marian. Jag var gärna först oxenfall. Oj. Jag minns det precis som det var igår. Jag tror de flesta av oss, när vi tänkte tillbaka så var jakttillfället. Alltså första häran, första älgen, första raja. Första, det finns något kanske mest bevarat. För sen var det ju mer. Men den här underbara första jakten han gett i för mig. Jag hoppas i mängden ända delers skrumperna upp i skallen så de lägger skaka på något hemma och hur det kan hur det slutet nu var. Men i alla fall så hade jag långt farsans 6,5 och hade en sån där lånelicens. Och gett skötte med godkänd och jag tror skallt ganska bra dessutom. Och så var jag i det älgböna om söndag afton och då sa han Tore. Ja, han talade om var de skulle sätta med det. Och du Torbjörn, du ska få ett backpass. Gärna, det väger Talbergstjän. Så jag var hit och skådade var de skulle sätta. Och så gick jag och lär mig, förstår jag. Jag vet inte om jag har upplevt samma som jag. Och sånt, men förstår du, jag dröm. Jag drömmer ju om den här magiska oxen. Marian, ett ska vi samlas till i dammkoja och så ska vi då prata ihop innan och jag kommer kart det här gamla ruva där man satt det säkert någon timme. Och jag var full i energi, jag var full i... Ja, man hade ju ändå jagat småvilt och tjolre och pratat och skvabbe och hade sig om en och hade roligt och inte spelat så stor roll. Så jag trodde ju att älgjakten var så oerhört känslosam, oerhört viktig. Fick ju läraren allt och sen. Sen kom jag in och öppnade upp dörren och så hörde gubbar så här i natt. I drömde i natt, förstår jag. Så berättade jag om hur jag drömde hur oxen kom med västarna och tog ut honom i berget och i scoutningarna. Jag var knäpptöst in i koja ett stund och sa jag trodde du ska vara sen och när jag var ute här i skogen i 40 år och inte sett den här. Och det var en annan som talade om 30 år. De såg mig som en stum rätt ner i skallare som jag asplöv.